Ja, den här frågan, eller nästan påståendet som i den här essän, att nå fram till världen. För en så här lekman kan det kanske tyckas som en så här egendomlig sak att reflektera över. Alltså, gör vi inte redan det? Så vad är den här erfarenheten som ligger till grund för all dålig kärlekspoesi och all god filosofi? Eller vad skulle den kunna vara? Det här som jag läste nu var en första delen i en lång essä som jag gjorde för Sveriges Radios essäprogram OBS. Och som hade just den där frågan som sin kärna skulle säga, existerar ömsesidighet? Och för mig så var det en fråga som under väldigt, kanske inte har slutat uppta mig riktigt, men under en period upptog mig väldigt intensivt. Och också förutom den här essän som jag tycker hade en sorts hoppfull grundton, så resulterade i den här boken som är min senaste bok också, som heter Betydelsen av kärlek, som är en sorts essäroman och som kanske var lite mer dyster i sin slutsats då. Och alltså för mig så var utgångspunkten, kan man säga, en mellanmänsklig sådan. Alltså en mellanmänsklig erfarenhet där jag liksom fick skäl att ställa frågan, så där, finns det ett möte mellan två människor som inte bara är liksom, ska jag säga, en ömsesidig projektion av begär och önskningar och föreställningar på den andra? Finns det ett rejält, kan det i stunder finnas ett rejält möte där mina känslor på något vis knyter an till någonting som verkligt existerande inuti den andra människan? Och det är i den bemärkelsen som jag använder ordet ömsesidighet. Sen försökte jag då, inte så mycket i boken, så kopplade det till en kvantmekanisk teori, men i den här essän så försökte jag koppla det till möten med också, det var flera delar då där en del också handlade om mötet med naturen, alltså mötet med icke-mänskliga varelser och kanske till och med träd och sådär, vad betyder ömsesidighet i den kontexten och så. Men för mig var det den drivande frågan. Och jag, gör vi inte redan det? Nej, det var inte min upplevelse. Jag tror att jag, som jag läste i den här texten och som jag var inne på där, alltså, kände att jag fick en aning om att det kunde finnas ett mellanmänskligt samtal kanske framförallt som härbärgerade möjligheten till någonting större än det som var min vardagliga erfarenhet av mänsklig kontakt. Ja, precis. Och på samma gång som den här erfarenheten av att möta världen då på något sätt är så direkt, så är den så otroligt svår att greppa och förklara och begreppsliggöra. Ja, precis. Exakt, den är kanske litterärt intressant. Sen finns det ju den här, apropå essägenren då, om vi ska komma in på det, så finns det ju i den här essän och definitivt i den här boken en sorts dramatisk förstärkning, och det kanske kan komma in på det direkt, för det var väl precis, dels är det här en central fråga och som kan ge upphov till väldigt starka, eller gjorde för mig då gav upphov till starka erfarenheter, men som är språkligt undfriande, precis som du säger, att det blir litterärt intressant av det skälet. Men det som jag tyckte att jag upptäckte under det här kanske dryga året, att jag var så enormt upptagen, nästan allt jag skrev liksom som handlade om den här frågan, då tyckte jag att jag fick en ny syn på själva essäjaget faktiskt också. Och om jag pratar på då berättelsen, jag har ju skrivit nu i, ja herregud, mellan 10 och 15 år har jag skrivit professionellt, och när jag började skriva då var jag forskarstuderande i teoretisk fysik, eller i matematik till och med, jag var utbildad fysiker och sådär och skrev på ett ganska akademiskt sätt, även litterära texter. Jag tror att det dröjde flera år faktiskt innan jag för första gången använde ordet jag i en text. Så för mig har det varit en successiv utveckling mot att släppa in jaget överhuvudtaget i texten. Och det som jag tycker att jag upptäckte i det här arbetet var att det här essäjaget var ganska flexibelt. Om man tänker på jag vet inte om autofiktion är ett bra exempel, men om man tänker på liksom det som man skulle beskriva lite slarvigt och som den samtida jag-fixeringen eller så, så är nog min syn på den att i de fall där texten proklamerar jagets ståndpunkt och det är så att säga textens själva intresse, så är jaget problematiskt. Men det jag tror att essän kan göra är att använda jaget som en sorts bräcka på något vis, så kan liksom det går att göra bruk av ett kännande jag för att göra liksom ganska teoretiska frågeställningar meningsfulla på ett sätt. Och det som jag tyckte att jag upptäckte då var den här töjbarheten i essäjaget, att jag började använda det, särskilt i den här boken men lite grann i den här essän också, använda essäjaget som man skulle använda ett romanjag nästan. Jag tror att det är min kollega Fredrik Sjöberg som brukar definiera essän som genre så, att allt som går att kolla upp är sant. Och det är väl, för det kan man ju också
diskutera kanske just det fakta, SMs faktagrund är väl det som skiljer den från romanen. Mm. Men jag tyckte att det säger jaget kunde göras bruk av på ett sätt som kanske ändå tangerade skönlitteraturen. Så det var det jag kom att närma mig i alla fall. Och sen om man tänker på dels på skillnaden till litteratur men dels på skillnaden till vetenskaplig text. Så är ju essän den liksom fast i det här vardagsspråket på något sätt. Alltså det direkta, samtalade, levda språket. Ja, tycker sätt. Du? Jag tycker det. Uh-huh. Alltså att den försöker förfina det språket på något sätt. Okej. Okay. Har du några särskilda författare som du tänker på? Det var intressant. För jag tänker på de som skriver i den senare Wittgensteins efterföljd. Ja, okej. Stanley Cavell, den här stora amerikanska essayisten. Som har fått en hel räcka essayister som efterföljare. Den här brittiska psykoanalytikern Adam Phillips också. Men att man inte går över, i det tekniska. Det som är exkluderande, utan att man på något sätt börjar i någon slags gemensamt meningssökande på något sätt mellan läsaren och texten. Det är en jättefin syn på essän, för jag tänker att det är kanske den litteraturform som uppfattas som mest exkluderande idag. Mm. Eller så. Jag tänker att det är liksom den som börjar skriva skönlitterärt. Jag tänker ändå att essäistiken, för mig så är det ändå en så att säga underavdelning av skönlitteraturen. Alltså det är i alla fall av den litteraturen, jag skulle säga att den akademiska texten för mig har inte... För jag tänker att det handlar inte bara om språk, det handlar om själva ansatsen och hur mycket man är beredd att släppa in, alltså stickspår, associationer och sådär. Då tänker jag att ändå... essayistiken placerar sig tydligt inom det liksom litterära fältet. Men det är nog väldigt få som börjar närma sig det litterära fältet som gör det genom essän, tänker jag. Att den har ändå, i Sverige i alla fall, en ganska liksom exklusiv ställning och sådär. Sen så har ju den, uppfattar jag, tagit sig in till och med en författare som Karl-Ove Knausgård. Alltså den har tagit sig in i det man får ändå kalla mainstream-litteraturen på ett sätt. Både genom så här, kanske framför han har ju tänker på min kamp, sådär, den här insprängda essän i slutet, men också romaner där det mera sömlöst kommer, en typ av liksom essayistiska utläggningar, och det tycker jag är bara till romanens fördel faktiskt. Jag faktiskt tycker mer och mer börjar tänka på essän som en mer tillåtande form av roman nästan, för att romangenren kan ju låsa fast det skrivna i en sorts gestaltningstvång. Ja. Medan jag tänker att man, i essän kan man förhålla sig friare, det finns inget som hindrar mig att gestalta i en essä. Mm. Men jag kan också låta bli att gestalta när jag inte tycker att det behövs, så att säga. Så för mig är det nog en utpräglad litterär genre, verkligen. Ja. Mm. Ja, det var nog inte det jag ifrågasatte. Nej, det var många spår här, ska jag ta upp något av dem. Jag tänker på att essän kan gå till det mest väsentliga, just för att det här gestaltningstvånget inte finns. Alltså att den kan liksom verkligen säga de här sakerna. Jag undrar över det här. Mm. Jag tycker att du gör det väldigt bra i dina texter. Alltså att det kommer, det liksom kryper nära på för att det är så direkt på något sätt. Ja, det är intressant, för jag minns att jag fick min första bok hette Alltings mått och var en sorts konstig civilisationskritisk stridsskrift skulle man kunna säga, som jag också sådär, det var min debutbok alltså, då skrev inte jag alls. Jag var väl då... Jag var nog doktorand, och så var det en vän till mig som var förläggare som frågade så här, har du någon text? Och så var jag såhär, nej, jag kanske kan skriva. Så gjorde jag det då. Men jag minns att jag fick en läsning av den boken som någon hade läst den, som man skulle läsa liksom Vänsterpartiets partiprogram eller så, hade läst den så här fruktansvärt bokstavligt. Då minns jag att jag tänkte, och sen har jag tänkt på det mer sedan dess såklart, för det här var ju mer än 10 år sedan, men att det ändå är, man kan göra väldigt så att säga direkta, konkreta utsagor. Men jag vill ändå påstå att de görs i en litterär kontext, det vill säga i en vetenskaplig text eller i en artikel i tidningen. Då skulle jag ha sett mig mer än nödgad att invända mot min egen tvärsäkerhet. Alltså det finns en sorts, både tycker jag att det är en liksom arena för tvekan och ambivalens och dubbelhet och allting sånt. Men det kan också finnas ett utrymme för en sorts tvärsäkerhet som jag inte skulle kunna släppa in i en annan sorts text. Alltså att den här typen av övertygelse där man lika gärna skulle kunna liksom argumentera för motsatsen nästan, men där det känns sant inom bemärkelse som går att liksom begripliggöra med textens hjälp. Så både och, man kan vara mer direkt. Jag tycker ändå att man har liksom undertextens, alltså litteraturens medel att förmedla en sanning som ändå överskrider den här bokstavliga liksom. Ja,
Men det var lite mitt andra spår, att essän på något sätt har den här öppenheten, att den kan liksom ta in olika genrer. Ja. Och att den både är liksom på dess, pratar jag Wittgenstein igen, det sägbaras nivå, men också att den kan släppa in det osägbara, ja. Och det, liksom, det här gåtfulla. Så. Det håller jag med. Jag tycker att precis, det skulle nästan kunna, om du i Wittgensteins efterföljd, så skulle du kunna definiera essägenren då som precis ett växelspel, egentligen en växelverkan mellan det osägbara och det sägbara. Det skulle jag absolut. Samtidigt tycker jag att det är en... För det är ju intressant att fråga sig då, när man, den som faktiskt sätter sig ner och försöker skriva en essä, hur tar man kontroll över det växelspelet? Mm. Och det är väl inte alldeles lätt att svara på. Jag tror inte att jag har ingen kontroll över det i alla fall. Förutom möjligen då genom öppenheten för att låta det jag som talar, utan att fiktionalisera, att man tänker sig att det här är en separat karaktär som talar. Man behöver inte gå så långt i riktning mot romankonsten, men att man ändå... så att säga, kan släppa fram... Om jag jämför med att skriva en roman, så tycker jag att många av mina romaner har tillkommit genom att tänka så här, det här är en erfarenhet jag har av världen. Och om den här erfarenheten tog över helt, då skulle jag vara galen. Mm. Den är påtaglig för mig, men den är inte det enda jag upplever. Mm. Men i romanformen så kan man låta den vara det enda och se vad som händer då, så att säga. Mm. Och lite samma sak tror jag med essäjaget, att man kan gå in i en aspekt av sitt eget tänkande eller en aspekt av sitt eget seende. Och det är ju inte riktigt, som sagt, så taget så långt att det blir någon annan än jag själv. Men jag tror att det kanske är det som öppnar då mot den här växelverkan mellan det som faktiskt går att säga och skriva konkret på sidorna och det som växer fram ur texten utan att sägas explicit på något sätt. I bästa fall växer fram. Ja. Jag tänker just på liksom dina ämnen så här, att de är ofta, de rör sig nära det osägbara, och det är lite det du liksom närmar dig. Jag tänker just på den här kvantfysiken som spelar väldigt stor roll i den nya romanen, att alltså det är på något sätt när verkligheten börjar säga till oss att den inte går att uttala. Nej, precis. Det temat var ju ännu mer uttalat i min andra bok som heter Osäkerhetsrelationen. Då hade jag läst väldigt mycket av Bohr och Heisenberg och de här liksom, de som så att säga, kärnpersonligheterna som i framväxten av den kvantmekaniska formalismen och hela de teorierna, och så Einstein var ju en motsträvig så att säga bidragsgivare till den utvecklingen. Men de, framförallt Bohr, skrev ju otroligt mycket om, för då hade man en verklighet som man försökte nagla fast med matematikens hjälp, och det lyckades man till viss del med, eller till, så att säga, till och med man lyckades väldigt väl med det. Mm. Men i nästa steg då, när man, och de pratade också de här personerna om det här fysiken som ett flerfaldigt översättningsarbete på något sätt. I nästa steg då, när du ska översätta matematiken till verbalt språk, och det var också Bohr och Heisenberg framförallt insisterade väldigt mycket på, det att förståelse har inte uppnåtts förrän du har en språklig beskrivning av det du har förstått. Trots att de behärskade matematiken till fullo, så ansåg de inte att den matematiska beskrivningen räckte för att säga att man hade förståelse av ett fenomen. Men de kom till den slutsatsen då att kvantmekaniken kan man bara prata om språkligt genom att låta språket närma sig poesin. På grund av att den logiken hos den mikroskopiska verkligheten är så väsensskild från den som det vardagliga språket är utformat för att gestalta och förmedla. Som helt andra lagar som gäller, och då är det bara språkliga bilder som kan egentligen vara till vår hjälp. Mm. Så i den boken så det finns ju en väldigt tydlig analogi med en inommänsklig erfarenhet som inte heller låter sig fångas språkligt. Och då man ställs som poet då, eller som skrivande person, så ställs man inför samma dilemma, skulle jag säga, som kvantmekanikens anfäder då. Ja. Alltså man behöver ändå alltså göra det på något sätt. Alltså man behöver återkomma till vardagsspråket på något sätt om man ska kunna förklara de här sakerna. Alltså jag tänker att var det Heisenberg och Bohr då som sa det här med att du måste komma tillbaka till språket. Ja, precis. Ja. Och samtidigt sa du att man måste använda språket som en målare använder sin pensel eller någonting sånt där. Men precis, att nödvändigheten i det verbalspråkliga, att det är så människan... Precis, det är ju liksom, oavsett om man ska försöka närma sig en kvark eller en elektron eller så är det ju... så att säga, genom analogi som människan förstår. Mm. Nu är elektronen ingen boll, men en boll kan vi hålla i. Och i slutändan är det genom någonting vi kan hålla i som vi måste försöka förstå, även det som inte riktigt låter sig förstås. Men det är liksom vår sinnliga erfarenhet vi har att tillgå helt enkelt. Och på samma sätt så är det vårt verbalspråk som vi har att tillgå på något sätt. Det är lite den erfarenheten jag fick när jag läste den här senaste boken. Att, alltså genom att möta det här... liksom väldigt svårgreppbara, så
blir vi på nytt medvetna om vår egen mänskliga så här, förståelseapparat på något sätt. Att vi liksom kommer närmare det mänskliga genom att möta det här som är så främmande, som är så främmande för det mänskliga. Ja, den boken är ju, jag kan säga kort kanske, den handlar ju delvis liksom biografiskt om Hugh Everett som var han som formulerade den här många värdetolkningen av kvantmekaniken som helt enkelt handlar om att vågfunktionen aldrig kollapsar utan fortsätter förgrena sig. Det säger inte någon som inte vet någonting. Men okej, den handlar om en kvantmekanisk teori. Men bokens uppbyggnad är ju sådan att det finns ett jag som skriver och det här jaget får tillsänt sig brev från en kvinna som har tagit del av den här fysikaliska teorin och är djupt oroad av den för att hon inser att om det finns inte bara den här världen utan nästan oändlig uppsättning av parallella världar så är det så att även om hon till exempel tar hand om sin lilla bebis i det här universumet så kommer det alltid finnas ett parallellt universum där hon misshandlar sitt barn eller mördar sitt barn och hon blir så djupt påverkad av den här teoretiska möjligheten att den går verkligen under skinnet på henne och det var väl ett sätt att försöka gå in just den här teorin är ju matematiskt välgrundad. Sen är den kontroversiell och den har problem. Och det finns liksom ingen tolkning av kvantmekaniken idag som inte har problem. Men jag skulle säga att den ändå måste räknas till de mer seriösa. Den är matematiskt är den i grunden ekonomisk även om den får barocka konsekvenser så att säga. Men den var ju tacksam på just av det skälet att den ändå i sin, trots sin enorma abstraktionsgrad i sin yttersta konsekvens hade liksom väldigt påtagliga påtagliga effekter på den mänskliga förståelsen av världen eller så. Så den var tacksam på det viset att gå in i, tycker jag. Sen har väl jag själv ett starkt intresse för det teoretiska och en tyvärr tror jag kanske större vilja att fördjupa mig i det än vad läsarna har. Men så det är en balansgång tycker jag. Men jag håller med. Att just vid den där gränsen där förståelsen vacklar så kan man också lära känna sitt eget sätt att förstå. Mm. Det håller jag med. Och det är på något sätt både någonting så här, om vi ska avrunda lite, men på något sätt någonting både nedslående, vi har bara vår mänsklighet, men att det också är en stor möjlighet. Alltså, vad är det här fantastiska, den här fantastiska erfarenheten, den här fantastiska relationen som vi har till världen? Ja. Alltså att den kommer oss nära, att vi liksom förstår att det är där vi måste gräva. Verkligen, därför att jag precis, bara som kort avslutning då, den vetenskapliga metodens själva klo, eller liksom själva framgångsfaktor, är ju att reducera bort den mänskliga erfarenheten så mycket som möjligt. Och med dess hjälp då så har vi fått en extremt precis beskrivning av världen. Vi kan förutsäga en massa fenomen med extremt god noggrannhet. Men det vi har lämnat är ju en så att säga inifrån förståelse av vår egen erfarenhet. Alltså förmågan att använda vår egen erfarenhet som grund för kunskap. Kanske en annan sorts kunskap. Och det är väl precis, det är väl den strävan att återvinna den förmågan. Och jag tror verkligen att det är en förmåga som måste så att säga praktiseras för att utvecklas. Det är en sak som jag är väldigt intresserad av också, precis. Ja, samma här. Men tack så jättemycket. Det har varit, både att lyssna på texten och att få samtala om de här ämnena. Otroligt spännande. Tack.